Men 04 är svenska försvarsmaktens fjärde insats inom ramen för EU:s marina operation utanför Somalias kust. Den syftar till att i första hand skydda FN:s mattransporter till Somalia. Syftar också till att hindra sjöröveri och väpnat rån till sjöss mot annan sjöfart. Loss överallt! Loss överallt! MN04 består av ett styrkehögkvarter som stödjer den svenska chefen på plats. Den svenska chefen på plats är kontramiral Jonas Hagren som också är EU:s befälhavare för de marina styrkorna som verkar inom EU-NAVFOR. Vidare så har vi två stycken stridsbåtar och två stycken helikoptrar med besättningar, teknisk personal. Och vi har ett combat camera team med oss som vi integrerar tillsammans med ett holländskt fartyg. Jag jobbar som helikoptertekniker ombord och jag har också tjänsten som flight deck crew. Vilket innebär att jag har ansvar för den tekniska kvaliteten på helikoptern, att den är hel och fungerar. Just nu känns det allting väldigt spännande. Allting är egentligen nytt för oss. Vi har aldrig baserat ombord på ett holländskt fartyg innan. Och vi har aldrig baserat så här länge ombord på ett fartyg med en annan nation heller. Your four, the sign from four lessings. Yeah. And then I gave you four. Yeah. Båtchef ombord på en av de här stridsbåtarna. Så min uppgift är att dels navigera och sen leda båten i dess arbete. Johan de Witt är ju då en LPD som man kan, eller de kan sänka ner den. Och utrymmet vi står nu här är ju en torrdocka. Så den vattenfylls. Och sen så kan vi köra in våra stridsbåtar och holländarna kan köra in sina båtar också för den delen. Och sen pumpar man helt enkelt ut vattnet. Livet ombord är egentligen väldigt enkelt här. Man vet vart man sover, man vet vart man äter, man vet när man äter och man kan koncentrera sig väldigt mycket på att jobba under dagarna. Nu när vi är till sjöss så är det gungigt, men det fungerar bra. Vi fortsätter integrera oss tillsammans med holländarna, få igång allting, gör de sista förberedelserna på båtarna. När vi kastar loss från den helder. Så för oss som var ombord, som varit ombord i 2 veckor innan, var det inte så personligen. För jag hade lämnat våra familjer i Sverige. Medan den holländska besättningen lämnade sina familjer på kaj. Vilket gjorde det väldigt mycket känslor ombord på fartyget. Det var tårar här och tårar där. För de ska ju vara borta från sina familjer nu ett par månader. Vi ska genomföra en pre-deployment training, det vill säga en övningsserie där vi övar ihop våra enheter så att vi ska kunna verka tillsammans. Och vi kommer genomföra olika övningar i Medelhavet på olika platser och det avslutas med en slutövning utanför Kreta i Grekland. När den sen är klar, då sätter vi kurs sydvart och sen går vi ner genom Suezkanalen. I samband med det så går vi in i insatsen.